Skrev ihop en list med 300 låtar som jag skulle spela i Radio Brent. Det är för att vi inte får. Det var inte. Det här var då John och så är det Paul, Ringo, sen var det där John. Det var bara en John. Ja, det var bara en John. Viktigast för en karaktär är att man har som en believable röst. Som just som Klaus Werner börjar från rösten, för att Kai har en så bra Klaus Werner-röst. Att det är väldigt sällan man tänker att jo, nu ska vi ha en sån där person, hur låter den? Utan att nästan börjar alltid med rösten. Men då andra sidan så, om man hör på till exempel den allra första sketchen vi spelade in med Klaus Werner och hur Klaus Werner låter idag, så är det två egentligen väldigt olika röster. Att han har utvecklats över tiden. Ja, och sen hade vi också jättedåliga mikrofoner. När vi hade dåliga mikrofoner. Men Frida och Frida har också, och det här uppdagades på communityn för så länge sedan. Ja, det var någon som skrev att jo, Frida och Frida låter ju helt annorlunda än vad de gjorde till först. Ska vi ta Frida och Frida då? Ja, samt upp! Dök Frida. Frida, jag tror nästan jag har dockat för mycket ja nu. Jago. Nej, men jago. Eller mig som frågar som jago, frä på jorden. Som vad händer? Frä på jorden. Vad händer i min kropp? Att man dök. Frida, jag tror jag nästan har dockat för mycket ja nu. Jago, frä på jorden. Frida, ska du som inte komma in i tältet? Okej. Frida, ska du som inte komma in i tältet? Okej. Fast jag har bara en sovsäck. Men är det... Nej, vänta nu. Nu blir det ju det fel, för jag... Ja, men okej, hon är tältet nog som har bara en sovsäck. Nej, för att jag... Ursprungsidén till Frida och Frida kommer från äkta personer. Som vi sen... Som utvecklade till egna Frida och Frida. Okej. Fast jag har bara en sovsäck. Fred på jorden, jag gör inte nå. Jag önskar jag skulle veta hur jag skulle kunna glömma det. Svartbottet, men du och Vårdberget och Halland, det är allt jag har. Frida, ha! Brokeback Vårdberget. Kärleken är en naturkraft. Ja. Om du bara spelar först. Desto mer sketcher man gör med en person, så desto mer så förstår man hur skulle den här personen bete sig. Och så vet man, ja men klart, han ska göra sådär. Mm. Så tar vi... Ja. Men alltså hur mycket ska vi... Nej, va? Hur mycket behöver vi av det här då? Alltså som... Jag ska spela in det här en del nu, om du på ett annat spår så jag får ta det. Ibland är det svårt nog att när man jobbar att man som att man umgås för mycket. Att man blir liksom helt att jag hatar Kai. Mm. Oftast så älskar jag nog Ted. Men att det här, nu har vi bott tillsammans. Nu har vi känt varandra i 10 år. Vi har bott tillsammans 3,5 år snart. Mm. Bott tillsammans 3,5. Vi har jobbat tillsammans 1,5 år. Vi är bara tillsammans. Det är klart man får fel i huvud. Ted är jättebra, men när man får för mycket Ted så då blir det som när man får för mycket omega 3. När får man för mycket Ted? Mat. Ja, jag ska bara och köpa det som fattas. Därför tar jag på mig min gå och handla lippis. Mm. Jag har ingen gå och handla lippis i natt. Jag har nog tänkt skaffa en. Tack till dig. Vi har faktiskt diskuterat det här. Ganska mycket. Om det här är som liksom ett fel hos mig, liksom någon form av hjärnskada eller någonting. Eller är det helt enkelt det? Att jag liksom inte fortrar lika mycket social liksom uppmärksamhet. Nu kom Kai hem. Jag kan inte gå och filma honom nu.
Jag blev alltså igenkänd i affär. Va? Jag var flicko. Ja. Som satt och skådde på mig. Alltså, flina. Liken av det. Okej. Okay. Alltså, hon sa bara hej. Det var bara hej. Vid vital del av riskokan att man har lock på, det ska vara tätt. När man kokar spaghetti ska man inte ha lock på. Nej, men på riktigt alltså, det är så, det blir inte bra annars. Ja, jag vet. Ted, nu ska jag illustrera. Det här är nu då ett bröd som till exempel Ted kan ha köpt. Men det, det är färskt och nybakt i morse, jättegott. Men då Ted köper bröd, så då kör han en skiva. Sen så lämnar han det så här på bordet över natten. Och på morgonen är det ju förstört, det har torkat ut. Han förstår inte att man måste sätta det tillbaka in i påsen för att det ska hållas färskt och gott. Det är som en sån här riktigt enkel grej bara som han inte helt enkelt fattar. Det var där en inskobar. Den här disken. Det här är alltså angry food. Det är det här att vi gör mat nu, att vi är arga när vi gör det. Det skulle kunna vara en sån här ny gimmick då, som cocktail. Senapssoldater så tillverkar man av vanligt finskt knäckebröd. Man kan räkna med att varje gäst äter 4 senapssoldater. Man sätter alltså brödet med den skrovliga sidan neråt. Sen ritar man på frihand ur senapsburken på knäckebrödet små senapssoldater. Här är hjälmen. Varför har du sedan lagt... Men på riktigt, har du fel i huvudet? Kolla nu! På minsta platto la du det här.